ska nämligen få träffa Ulf Wallgren som ju sa upp sig från sitt högavlönade och högst offentliga jobb i Sveriges Television som en av Rapports ankare och bytte livsstil helt. God morgon och välkommen Ulf. Jag är så glad att du är här. Jätteroligt att få vara här. Ja, men det är härligt att ha dig här för jag kan ju verkligen relatera. Vi vet ju i branschen hur stressigt och hur mycket det kan vara. Mm, du känner igen bilden. Ja, det gör jag verkligen. Vad det handlar om. Och det blev ju väldigt känslosamt Ulf när du hade din sista rapport här. Ska vi titta lite på hur det såg ut? Mm, gärna. Eftersom det här är min sista sändning på SVT så vill jag passa på att säga adjö och varmt tacka för ert engagemang och det förtroende ni visat under alla dessa år. God fortsättning och så hoppas vi på ett riktigt bra 2017. Nu lämnar vi över till de lokala nyheterna och säger god kväll. Inte riktigt ännu. Först så vill vi tacka dig med en blombukett för alla dessa år. Mm. Och det är inte bara tittarna som kommer sakna dig, utan även vi kollegor på SVT kommer sakna dig. Vänta, får vi tacka tårar. Enormt uppskattad både av dina kollegor och tittarna. Ulf, varför ville du lämna det här? Du vet, jag får ju tårar i ögonen när jag ser det här faktiskt fortfarande. Det var ju en fantastisk avtackning. Ja, varför vill jag lämna det här? Egentligen vill jag väl inte lämna alls kollegorna och hela det här livet, men jag hade ju då känt att det fanns saker som började bli tunga för mig. Och framförallt handlar det då om arbetstiderna. Jag har jobbat obekväma arbetstider sedan jag kanske var 25 och idag är jag 62. Och det har inte blivit lättare. Mycket tidiga morgnar, du vet själv. Man går upp mitt i natten klockan 3, vad som händer med kroppen. Mm. Och nu var det då snack om att vi en ny omorganisation så skulle jag också börja jobba natt, till råga på det. Och då kände jag att där gick nog gränsen för 62-åriga Ulf. Liksom. Det blev too much helt enkelt. Jag kände att det där kommer inte jag att må bra av. Och då tänkte jag att man måste värna sig själv lite grann. För att det har jag lärt mig under årens lopp, att du måste ta hand om dig själv. Men var det ett svårt beslut, Ulf? Eller kom det liksom över natten? Eller hade du tänkt på det länge? Egentligen så... det är klart det är svårt att lämna. Jag hade ju jobbat 27 år på SVT. Och 20 här i Stockholm. Och 37 år inom public service kan man säga. Om man räknar med min lokalradiotid också. Så det är en väldigt lång karriär som jag liksom har haft. Och jag har haft en fantastiskt journalistiskt liv. Både på radion och på tvn med... otroligt fin kontakt med tittarna och också med kollegorna och jättefina relationer. Men på något sätt så hade det börjat växa fram någonting där lite smått senaste åren. Och det är att jag liksom då hade börjat också hitta ett intresse som jag kände var liksom viktigt för mig på något sätt. Då började jag liksom tänka, kanske jag har en annan sida hos mig själv som jag skulle vilja utveckla lite grann. Men du vet att från det att tänka... man har något som liksom ligger i ens hjärta och gör något av det och tar steget till det. Det tog nog sin tid. Men när det här beskedet kom att det handlade om sämre arbetstider för min del, då kände jag att då var det ett lätt beslut. Då var det inte så svårt längre. Men det låg ingen schism där? Absolut inte. Absolut inte. Nej, jag tycker företaget har behandlat mig helt korrekt och de har varit bra. Vad jag har sagt är att jag tycker att de skulle kunna möjligen ha varit lite mer, ska vi säga, tänkt utanför boxen. Mm. Och kunnat då kanske erbjuda mig en tjänst som var en liten mixtjänst mellan de kvällspass jag har där jag då sände 18- och 1930-sändningarna på Rapport och någorlunda mer drägliga arbetstider. Men nu är vi inne i en ny organisation. Det är mer specialisering som gäller. Företaget vill att vi ska vara bra och bäst på det vi gör. Och då vill jag då behålla mitt programledarjobb. Så då låg det där i potten natt- och morgontjänstgöring. Och jag kände att nej, Jenny. Nej, jag förstår det. Det är ett högpresterande samhälle vi lever i och den här branschen också, förstås. Men då fann ju du yogan. Hade du gjort det tidigare eller kom det i den här perioden? Egentligen tror jag att det här med yogan, det var, hade nog kommit rätt, inte som klart uttryckt yoga, men som ett slags behov ändå. Och det är nog rätt många år sedan, egentligen över 10 år sedan, då jag först fick erfara att det är, man kan ha väldigt roligt på jobbet men ändå må rätt dåligt. Det hade jag inte fattat. Jag nickar instämmande här. Det är svårt att känna efter när man har roligt. Men det är det. På den tiden då jobbade jag på SVT 24. Det var vår nyhetskanal som sände dygnet runt. Vi jobbade fyrskift. Hade fantastiskt roligt, otroligt spännande medarbetare. Och vi gjorde allt. Vi sände nyheter, vi gjorde... längre intervjuer, debatter. För mig var det kul, för jag provade då för första gången också på Riks- och Utrikesnyheter.
Och jag har aldrig fått så mycket bra, fin feedback från mina kollegor och chefer som då. Det var ju underbart. Men det var ändå så att det tog på krafterna, därför att det var ny teknik. Mycket kunde hända. Allt kunde hända. Och det var ju i och för sig en bra skola, men det var tufft också. Mm. Och dessutom så var det ju faktiskt så att det var väldigt små resurser. Mm. Och det där slet på många av oss. Då var jag nära på att gå in i väggen och bli utbränd. Då kände jag att någonstans där, när jag fick hjälp att komma tillbaka via företagshälsovården med en klok sjukgymnast som visste något om avspänning och en klok doktor som sa: du kan inte bara ha roligt hela tiden, ibland måste du ha tråkigt och gå ner i varv också. Då började jag fatta att även om det är superkul på jobbet så kan man inte jobba hur mycket som helst. Nej, och då fann du den här medicinska yogan? Då började jag tänka i banorna av att jag borde hitta ett rum där jag liksom kunde vara lite grann för mig själv och få coola ner lite grann. Och yogan kom egentligen inte in, kan man säga, i min värld förrän för 5 år sedan. Då jag igen då på nytt började liksom känna att nu snurrar det lite för fort igen. Utåt på ytan så är jag nog väldigt cool och lugn, tror jag. Men inuti så var det en annan Ulf som liksom levde. Där gick allting väldigt, väldigt fort. Och då kände jag verkligen att jag behövde få hjälp att hitta någon väg ut ur det där. Mm. Och då kom jag i kontakt med den här medicinska yogan som visade sig vara en hit efter att jag hade rekat på massa olika yogaformer, provat meditation och sådana saker. Men den medicinska yogan, det var det som liksom hjälpte mig att komma ner i varv, lugna ner mig, coola ner mig och må bra igen. För man blir verkligen lugn. Vi har bilder här. Vi var ju hälsa på dig i din yogastudio där, när du mediterar och utför de här övningarna. Och senare den här morgonen så ska du ju visa några övningar. Det ska bli spännande. Ja, jag tolkar som att du vill vara med och testa också. Ja, men det är klart att jag vill det. Det här är ju någonting som man ska göra nästan varje dag, förstås. Mm. Men steget då, att sadla om helt från SVT-programledare till yogainstruktör. Mm. Var inte så vansinnigt stort som man skulle kunna tro. Nej, det var ju inte. Nej, för jag undervisade också kollegor på jobbet under det att jag utbildade mig till instruktör då. Och det tänkte jag, hur ska det bli liksom? Alla är ju vana att se mig i kostym och slips och så sitta där på yogamattan med avspända kläder och liksom på en matta med massa saker som kanske verkar lite underliga för folk om man inte är insatt i det hela. Det var inte så stort. Jag tror de flesta som kom tyckte att det var väldigt, för det första blev det väldigt populärt och sen tyckte folk att det var inget märkligt. Han är ju som vanligt fast han sitter på en yogamatta. Mm. Och jag tänker också att nu när jag gick då så fick jag ju väldigt mycket fina kommentarer från tittarna som tyckte att det var väldigt häftigt att jag tagit det här steget. Och där kände jag väl också att där fanns någonting också på något sätt. Jag tror att många drömmer, även man kan ha ett bra liv och ett bra jobb, men ändå kanske man har någon hemlig dröm där in till sitt hjärta om att få liksom prova någonting annat. Ja, många tänker nog, nej men inte kan jag, att priset är för högt på många sätt förstås. Ja. Vad är den största skillnaden på Ulf då och Ulf nu? Jag tror att jag känner mig mer tillfreds med livet nu. Det är lugnare för mig och jag hinner med för att det var en turbulent tid därför att det var så stort medialt intresse för det här karriärbytet, kan jag säga. Så jag har haft fullt upp med bara låta mig intervjua. Alltså det har varit också en stor omsvängning från att vara nyhetsförmedlare till att vara nyhetsobjekt själv. Mm-hmm. Men det stora skillnaden är väl att jag känner att jag mår mycket bättre, känner mig lugnare och jag har tid, tycker jag, för min omgivning lite mera. Både för min hustru och för vårt barnbarn och mina barn. Mm. Och det är inte alltid man hinner med det här livspusslet i vardagen när man jobbar mycket. Nej, så är det verkligen. Jag nickar väldigt instämmande här. Ulf, jag är så glad att du är här idag. Mm. Och om en liten stund så ska du visa några övningar som alla kan ha nytta av. Och det är inte svåra övningar, utan nästan alla kan göra de här övningarna. Absolut. Ja, vad bra. Och det är ju lite häftigt också nu, för nu har jag verkligen tagit klivet ut. Så nu undervisar jag då. Jag har lektioner på det här medyoga-institutet där jag håller till. Och så har till och med tagit över också nu och börjat på friskvården med yoga för mina kollegor igen. Då. Så det känns ju jättebra. Ulf, vi ska ses om en liten stund igen. Dessutom